34, Karlstad. Hela vår kustremsa har i stort sett brunnit upp här. Vi har ju tvingats på de här katastrofområdet här. Det är det alltså. Värre att brinna så jävla mycket? Moderaterna har precis släckt en brand och är nu full färd med att försöka angripa ett brott i en kraftledning. Och har nu lyckats att få stopp på detta. Hur gjorde ni? Vi byggde kraftledning. Ja, vi återkommer alltså med mera nyheter från SimCity-duellen.